Nej, men jag samlar en massa material, en massa utkast och meningar som man skriver i anteckningsboken och så att sen börjar jag liksom veva runt det där och skriva, skissa. Jag tycker det är mycket skissande. Det finns ju vissa texter som kommer fram mer eller mindre så här med en gång, men det är ofta kanske en kort dikt. Om man skriver en lång dikt, som att jag kan skriva en dikt på som är 6-7 sidor eller något sånt där, som är just det där som jag tidigare sa, eller som att det är en undersökning av någonting, eller känner här går jag in i någonting. Jag tänker liksom med språket, jag försöker komma underfund med någonting. Men sen är det ju också så att, tror jag, när man skriver poesi så, eller det gör vad man än skriver, när man skriver skönlitteratur, man skriver inte en essä, man följer inte en tankelinje på det tydliga sättet som man kanske gör när man skriver en essä eller en artikel. För språket är hela tiden där och stör en också, liksom att det tar över. Det finns ett uttryck av den ryske poeten Mandelstam, han talar om det poetiska talet, och det är nog ett viktigt begrepp för mig i den här boken också, som jag kallat en tal och regn, att det är tal, det finns en impuls, en vilja att liksom säga någonting, att uttrycka någonting, att meddela någonting till en okänd avsändare, för publiken är verkligen okänd. Man kan aldrig spekulera, tycker jag, om vem det är som ska läsa det, utan det är någonting som man sänder ut. Men sen så finns språket där som med sina ljud och sina möjligheter att bete sig musikaliskt och rytmiskt med språket, som liksom gör att det blir inte en ren tankegång, utan det blir ett poetiskt tal där språket också ljuder och klingar och för en på avvägar, för att man kanske blir förförd av ljuden i språket och plötsligt skriver sig in något, ja, på någon avsides väg. Så att han har en jättefin bild i en av sina essäer, Mandelstam, han beskriver hur man liksom hoppar från olika båtar när man skriver. Han hoppar liksom från mellan kinesiska djonker, säger han. Och man kan aldrig liksom riktigt förutsäga hur man hoppar, hur man ska hoppa från den ena båten till den andra. Jag tycker det är en så här underbar bild. Liksom. Och det är också då båtar som är på ett vatten som liksom flödar på av egen kraft. Va? Att visst kan man kontrollera det man skriver, men bara till en viss del, eller till en annan del, så är det, lever sitt eget liv. Går det perioder då du inte arbetar överhuvudtaget? Eller är du inne i nästa projekt redan, så att säga? Jag brukar tycka att det är så att när jag börjar få tankar på en annan bok, då vet jag liksom att den jag håller på med är klar. Sen är det inte säkert att det blir just den boken eller att jag kommer igång med en gång. Men det är någon slags, att man är ute ur någonting, att man har släppt det. Så. Brukar det vara så att när den väl ligger i bokhandeln, då är det fri från den, eller hur man nu ska uttrycka det? Och lite så är det ju då när man ser den, och det finns liksom ingenting att göra åt det. Sen kan man ju gräma sig och vara irriterad på någonting som man har skrivit, eller man skulle ha tagit bort något eller gjort någonting annorlunda. Så kan det ju vara, men då är den ju verkligen avslutad. Du kan ju inte riva ut sidorna och sätta in andra eller börja kladda i alla exemplar, även om man ibland har lust att ha sådana impulser liksom, att förstöra det man har gjort. Men jag tror, har man inte det där tvivlet i sig liksom, och att hela tiden vill jag göra någonting bättre, då är man ute på halis liksom, att det tillhör liksom, tillhör yrket, att man är så där tvivlande och kanske självförnekande perioder. Nog bra. Har du lärt dig att hantera recensioner, eller är det fortfarande laddat kring recensionsdagen efter alla år? Ja, jag tycker det. Jag tycker det kan vara skönt att bara vara någon annanstans och skita i det. Man kan inte göra någonting åt det, man är ändå så utsatt liksom, och man kan. Det är ju ofrånkomligt då att det där boken ska komma ut och ska skrivas om. Det är ju bra också, en nödvändig del, men det är inte så där att jag känner att jag
bli sjuk eller något sånt av det. Verkligen inte. Men jag, förra gången jag gav ut en bok så då reste jag bort bara, tänkte jag, varför inte liksom? Då slipper man tänka på det. Det blev ganska odramatiskt. Man läser, om man är intresserad att man läser recensionerna senare. Men det är kanske ett tecken på att jag har blivit mer känslig. Vad vet jag, men det kan ju också vara... Ja, ja. Men när du väl läser dem sen, händer det att du stirrar dig blind på en formulering som du går och irriterar på sen? Eller har det släppts? Nej, jag tycker inte jag brukar göra det. Jag kan tycka att det kan, någonting kan vara väldigt dumt eller idiotiskt eller att... Ja, kan ju också glädja mig kanske åt någonting någon har skrivit. Det kan ju också hända. Men jag tycker inte att jag brukar gå och älta det sådär. Det har nog inte hänt. Jag läser nog inte så noga. Jag har någon konstig grej där. Jag har svårt att läsa sånt som handlar om mig själv också. Eller om jag får en text, en essä eller en uppsats som någon har skrivit. Så jag kan bli jätteglad för uppmärksamheten. Det är verkligen inte fråga om att jag inte skulle bry mig, för det gör jag verkligen, men jag tycker det är svårt att fokusera liksom, förstå vad det handlar om. Det är något